Välkomna till ett nytt avsnitt av 3S, programmet där vi tar upp bästa spiken, skrällloppet och chaset i omgången. Och omgången som sådan är V75 på lördag från Axevalla. Jag heter Erik Törnros, tillsammans med mig idag är Linus Eriksson. Hur är läget, Linus? Det är fint. Vi är taggade att få leverera nya bra vinnare till folket. Ja, vi hade ju Riverdale Zeta som bästa spik. Vi var väl lite unika där. Vi var inte ensamma, man ska inte slå sig för bröstet. Men min fråga till dig är nu, har vi en lika klar vinnare nu på lördag? Det hoppas vi och tror vi i alla fall. Vi spelar ingen tid, utan här kommer bästa spiken i V75 omgången. Spiken, Linus, vart hittar vi den? I onsdags rev vi av plåstret direkt. Nu väntar vi lite. Vi går till den sista avdelningen. V75-7, häst nummer 4, Rob the Bank. Som har visat en väldigt bra kapacitet för klassen. Utvecklas ju flera snäpp sista halvåret i fjol. Och gjorde några riktigt bra lopp. Gjorde comeback här under påsk. Galopperade då tyvärr kort efter start, men stod för sedan för en riktigt bra upphämtning, och ja, ni kan kolla på bilderna här, han kommer längst ut i banan flygandes. Någon form med formen behöver man inte oroa sig för. Normalt är det här en ganska travsäker häst, och ja, vi kan se Rob the Bank vinna från flera positioner. Hur tänker vi här då med vårt huvudsnar i det här loppet? Är det spets och slut, eller vad tänker vi där? Han har ju öppnat bra vid några tillfälle, Rob the Bank. Inte helt otänkbart att 3 Come With Age spetsar initialt för att sedan släppa till Rob the Bank. Han är väldigt tuff och utvändigt om sig. Och Come With Age, ja, det är medeldistans. Kanske inte den hästens bästa distans. Så att huvudscenariot är att han kan köra sig till ledningen. Men det är inget måste, utan den här hästen kan vinna från, som sagt, från flera olika positioner. Formintryck senast alltså, lopp i kroppen, bra läge. Ja, låter som en bra spik. Spiken avklarad, Linus. Skrälloppet, vart hittar vi det? Ja, det är som vanligt tänkte jag säga, men det är diamantstoet och det är V75-4 den här lördagen. Som vanligt, inte helt lättlöst. Men vi har dock en klar favorit i 11 Marabou Brodda. Jag håller med om att hästen absolut kan vinna loppet och ska vara en av de tidigare buden. Men det sträcker på över 50% när vi spelar in detta. Det är alldeles för mycket och det finns väldigt många fynd bakom. Ja, 56%. Det var lite väl högt. Vad hittar vi där bakom då? Har vi någon rolig lågprocent att bjuda på? Ja, vi ska framförallt bjuda på 3 Vilma Tull. Som återkommer här efter uppehåll. Var sjuk senast hon startade. Svek ju lite då, men det fanns som sagt en förklaring. Pratade med Thomas Urberg i måndags. Och han lät väldigt nöjd med förberedelserna inför den här starten. Trodde på en bra insats direkt. Vi kan kolla på bilderna när hon vid segern i raden. Höll undan från ledningen på en mycket fin tid. Snabb ut i voltstart. Skulle kunna komma till spets igen. Barfota runt om nu och bra träningsrapporter. Ja, den här får inte spelarna glömma bort. 5%. Aj, aj, aj. Men vi lyfter upp Vilma Töll alltså i V74 som en prisvärd lågprocentare helt enkelt. Chaset, Linus. Vilken häst chasar vi omgången? Det är V75-6 och häst nummer 6, Louis, som... ja, vi vet inte riktigt vad det är spelarna går igång på här. Han var visserligen helt okej när han vann ett hyggligt lopp näst senast från ledningen. Senast dock imponerade han inte alls. Han fick ju en invändig resa då och kunde trots den fina resan ingenting till slut. Nu vet vi att han visserligen är som bäst när han travar i ledningen och han har väl kanske lite läge för det. Men insatsen senast lämnar så mycket frågetecken att vi ställer oss frågande ändå hur han ska åka hela vägen från spets. Så det här är ingen häst vi plockar med på något system. Chaset alltså är nummer 6, Louis i V75-6. En liten kort sammanfattning. Vi spikar nummer 4, Rob the Bank i avslutningen. Omgångens skrällopp är V74, diamantstoet. Och där varnar vi lite extra för nummer 3, Vilma Tull, som har lite spetsläge och nu ska tävla barfota runt om. Chaset hittar vi V75-6 och det är nummer 6, Louis, som vi inte betalar för på vårt system. Och vi tycker den är översträckad.
Tack så mycket för att ni har tittat och lycka till på livet.